Ja, vart är vi på väg och vad ska vi göra? Ingen kan göra allt, men alla kan göra lite grann i alla fall. Så vi driver ju, jag och Jonas Eriksson driver ju några träningsanläggningar här i Sigtuna. Och vi har väldigt många äldre som tränar hos oss. Vi tror vi har även 300 pensionärer som tränar på gymmet. Och vi har tagit ut dem, kan man säga, de 100 äldsta. Vi har den äldsta i 96 år. Så att vi tillsammans med Lidl så delar vi ut en trevlig matkasse. Den här ruska coronan som rullar runt, så finns det ju, har det varit ganska snabbt fastslaget att de som är äldre ligger i en riskgrupp, och vi har i stort sett isolerat dem. De är utomhus ibland och gympar lite grann med större avstånd och så vidare. Så att, faktiskt, vi samarbetar med Lidl, och Lidl var väldigt snabba på att nappa på att nej, men det är klart som tusan att vi ska göra något trevligt för er. Nej, men jättehäftigt tycker jag. Vi har ju den här träningsanläggningen som har blivit en mötesplats, och de här är ju väldigt viktiga för oss. Och jag älskar det här surret som är, så vi är rädda våra medlemmar. Och nu ska vi dela ut en grymt härlig påse, och det finns glass i den, så det gäller att dela ut den snabbt, annars kommer det smält. Första besöket. Får man ju hålla ett visst avstånd också. Hej, hej. Här står tuppen på vakt, va? Ringer man ju på så här. Ställer man påsen där. Vänder på den. Hallå! Hej! Vad trevligt! Jag var trevligt! Ja. Hur mår ni? Mår du bra? Ja, mår bra. Ja, det var jättebussigt. Ja, men det är klart att det är. Ja. Det är med hälsningar från oss då på anläggningen på träningsanläggningen. Men framförallt från Lidl också då, som bjuckar på det. Och snabbt in med den där, för det är tårta och det är glass och det är allt möjligt ja, i där. Så att det inte smälter. Nej, vet du. Och någon stek och lite annat. Det var, oj, oj, oj. Jag blev nästan av med sjuk på den här påsen. Jag tänkte, ja. Att du snott den själv också. Ja. Du kanske får, nej. Du också. Ja. Hörrni, är ni glad påsk på er? Ja, detsamma. Bra. Ha det bra. Hej då. Första påsen levererad. Så problemet är att problem. Vi har inte haft pandemier på väldigt länge. Alexander Bard. Alexander Bard. Hur mycket kan det rymmas i ett sånt huvud? Vi hade framförallt. Jag tycker han är jättespännande. Han är väldigt kontroversiell på många sätt och vis, Alexander Bard. Men ja, jag tycker jag blir lite inspirerad att lyssna på Alexander faktiskt. Nu ska vi se då. Tvillingbackarna. Man tycker att man borde veta var Tvillingbackarna ligger någonstans. I en liten stad som. Du har ju varit här ute ett tag, va? 2002, rasslar man in. Spenderar du tiden i övrigt nu då? Det blir, sen min hälsena gick om, så blir det en hel del träning för mig själv. Det blir en hel del jobb med träningsanläggningarna. Vi har ju tre stycken nu, jag är på gång med en fjärde, så att det är lite sånt. Men sen samtidigt också hänger med i debatten i hockeyn och funderar vad som händer med lagen och läser vad Hockey News skriver om varenda dag när det är övergångar och ledare som ska hit eller dit och hur klubbarna hanterar den här situationen. Så att på något märkligt sätt, fast det skulle vara åttondel, kvartsfinal, semifinal och final, så tänkte man att nu kommer jag få jättemycket tid över för allting annat, så ändå kalendern är väldigt full. Mm. Är det inte märkligt hur man hela tiden liksom ser till att sysselsätta sig? Men det är klart att det är en extrem tomhet. Alla vi som lever för hockeyn, här som du Henrik också, man tycker liksom att vara. Vad märkligt det blev. Ja, jag hoppas att spelarna tar, eller föreningarna tar möjligheten att, liksom, att jobba med utveckling och bli ännu starkare, ännu explosivare, utveckla ledarstaben, utveckla saker och ting också. Jag vet att man inte ska samlas i större grupper och så vidare, men samtidigt är det ju i de här små grupperna som hockeyn här, ledarstaber och så vidare, så kan man göra väldigt många trevliga saker. Du frågar, vad gör jag mer? Jag försöker nog ta mig tusan och vila lite grann också. Mitt i allt det här. Det är inte så ofta man hinner det. Det går ju en rasande fart. Nu ska vi se. Ska jag släppa den över mig först? Var snällt. Tack. Drar igång och läser lite böcker. Ligger ute i stugan och tror jag håller igång två eller tre böcker samtidigt. I stort sett lite deckare och någon Alex Schulman. Och trodde aldrig skulle läsa någonting om han till att börja med. Men så att jag har försöker pyssla med lite andra saker. Hade köpt en motorsåg som hade legat helt år utan hade satt ihop den. Sen drog jag ihop och började såga mig också. Så att, man försöker pyssla med lite andra saker helt enkelt. Det ska bli intressant att se hur våra idrottsföreningar hanterar det här. Om man kan vrida om kostymen lite grann. Och det som också är intressant, Henrik, det är lite grann. Det har ju varit väldigt mycket spelarna och agenternas marknad. Det kanske kan vara också att det kan jämna ut sig lite grann också då, kan jag tycka.
Där borta bor Micke Andreasson, en gammal målvaktscoach. Och här nedanför bor Pontus Wernblom, en gammal fotbollsspelare. Ja, där nedanför, där till höger. Ska vi se här. Vi kan lite idrottsfolk här i kroppen. Ja, Tony Mårtensson, Patrik Zackrisson. Det bor lite hockey- och fotbollsgrabbar här. Det är lite snack om man springer på dem ibland, misstänker jag. Ja, de tränar på gymmet faktiskt, deras off-tiden om man säger så. Här måste man ju ta och slå en siffra så man får en portkod kan jag tänka mig. Då. De vill inte ha någon käk. Nej. De äldre har ju en liten annan telefondisciplin än vad vi har också. Det är inte så att de har den på sig där tiden. Att ta en stund och gå och hämta den. Mm, här, exakt. De kameror och de mikrofoner och den direktrapportering. Och den här rackaren här kör på också. Då. Förra gången vi hade en kamerabil ser ungefär som folk blir tagna på sig. Tar vi nästa tvillingback. 073. Vi ser om de är på hugget då. Ja, hallå. Ja, men hejsan. Är det Barbro jag pratar med? Hallå. Hejsan. Jag heter Niklas Wikegård. Är det Barbro jag pratar med? Ja. Ja, det är det. Ja, vad härligt. Och jag har fått ring. Ja, vi är så glada för det kommer en påse. Då får du bara ställa den där, för vi är ute nu och sportar i fina solen. Så ni är ute och kör ni? Jaha. Men då är det så här, ja. Vet, i den där så finns det både en tårta och glass. Så jag tror ni vore bra om ni kommer hem hyggligt snabbt. Ja, ja, vet du vad vi gör? Vi håller på att ta bort presenningen på båten. Ja, det är helt okej. Och det är alldeles strax färdigt. Mycket bra. Ja, ni är ju underbara. Jag säger tack i förväg. Ja. Han stod och kollade i fönstret och tänkte, vad är det för att bara parkera på fel parkering? Så det var lite så här, lite Ove som stod där i fönstret. Husko, Nickamo. Morsan till Erik Andersson var här kanske, vet du. Eller farmor, tror du det? Husko är från Sigtuna, bor på andra sidan. Husko. Har vi koll på det? Ja. Levererat. 5 korn. Vad tycker du är de stora grejerna? Eller de som, sakerna kring, om vi ändå pratar lite hockeymässigt och som har hänt här sista tiden? Ja, det, de stora grejerna är såklart att... Ingen av föreningarna vet egentligen vad man har att göra med framöver. Det finns ju liksom inga färdiga budgetar. Det finns ju inga färdiga planer. Jag tror att man måste ha... Jag tyckte att det var struligt när det var lockout 04-05. Eftersom man hade flera nivåer. Gick in med en bastrupp och sen då så kan det bli lockout. Vad händer då? Kommer lockouten att blåsas av under säsongen? Och så ser det nästan ut nu också. Att man måste planera för så många olika scenarion. Starta säsongen, kommer det komma in pengar, hur mycket pengar och så vidare och så vidare och så vidare. Det finns ju en extrem osäkerhet. Man lever ju nästan i många föreningar nu från handen i munnen egentligen. Man väntar på tv-pengarna som ska komma in här. Kommer tv-pengarna komma, vilket de förmodligen gör? Vilka sponsorer hänger kvar, vilka är lojala, vilka kan betala och så vidare. Så att, nej, det är jättemånga frågor. Sen det som är intressant, det står ju 2 SHL-klubbar utan tränare då. Skellefteå. Som borde vara ett väldigt attraktivt ställe. Vad letar de efter för typ av ledare? Och sen då Leksand som, vad jag förstår, det finns en styrelse som blandar sig i sporten. Vilket är ju, tycker jag, är jättemärkligt att man gör. Och sen då Thomas Johansson med sin del då, som är ansvarig för sporten, vill åt ett annat håll. Och där är det Björn Hellqvist då, som har signalerat att han vill det. Fast han sitter med ett nyskrivet 3-årskontrakt uppe i Övik. Som jag tycker är väldigt märkligt. Björn som är en rutinerad, duktig ledare, men... Både han och Leksand i det här fallet, om man nu ska tro vad som står i tidningarna, känns ju ytterst märkligt agerande faktiskt. Det är väl det som sticker ut just nu. Då. Inte så mycket att vilka som värvar vem eller vem som tar vem av spelarna. Det tycker jag inte. Det är alltid en massa spekulerande. Jag tror att Björn skulle kunna vara kvar uppe i Modo med tanke på den situationen? Nej, det tror jag inte. Det är ett extremt märkligt agerande från en rutinerad ledare som han är. Jag menar, han har ju... Börja på ungdomsjuniorsidan i Rögle och sen känner man till hans utmaningar med hans problem. Och sen då toppjobbet som han gjorde både i Malmö, där liksom hans ramar ligger kvar lite grann sen tidigare. Gjorde ett kanonjobb, Oskarshamn och Modo och så vidare. Här liksom fasarna ju ut sig själv. Jag vet inte riktigt hur Björn tänker där när man liksom målar in sig i ett hörn. Någonstans så får man ju liksom en riktigt jack tycker jag i hans trovärdighet.
jag har aldrig varit med om något liknande. Har du varit med om något liknande? Nej. Det är verkligen en situation som sticker ut ganska mycket. Ja, och man pratar ganska lågt om det. För att i en sport, i en stor klubb som Modo, så är det ju massa tunga sponsorer som investerar pengar i hela. Och Björn fick säkert en löneförhöjning, kan jag tänka mig, när han skrev på. Eftersom han gjorde ett kanonjobb. Och, så det blir så många som åker med i samma svep. Björn, Pierre Styf, Fredrik Glader liksom var ju garanten för att bygga ett nytt Modo. Och nu när han liksom vill fasa ut sig själv, för han känner sig, vad jag förstår då, trött och tömd. Vem gör inte det här läget liksom på säsongen? Så det sticker väldigt mycket ut. Jag är väldigt, väldigt, väldigt förvånad att man gör så. Han har ju möjlighet att vara tränare i en väldigt massa år framöver, Björn. Så att varför den brådisen liksom? Fan, det här är ju helt fel adress, är det inte det? Fornborgsvägen. Var det du som lade in vägen här? Vad hände? Kanske var att pilla lite på tangenterna. Kanske någon som är sugen på en påse här också. Ja. Och så styrt oss åt det här hållet. Det senaste resmålen, vad är det här? Falkvägen 12, Sigtuna, start. Jenny Silverstrand byter från klubbdirektör i Djurgården till SHL. Sticker väl också ut. Jag kan tycka att det är alltid trabalder om Göteborg, Frölunda. Alltså Frölunda, Färjestad, Djurgården, att de är starka ihop. Och nu kommer en klubbdirektör från Djurgården som kliver in som... det ska också bli se hur man... En utmaning för SHL, tror jag, faktiskt. Jenny är kanontjej på alla sätt och vis, men hon kommer att bekänna färg. Hallå. Ja, men hallå Börje. Det var Niklas Wikegård här från Wii. Ja, hejsan du. Hur mår du? Jag mår bra. Härligt. Du är ute i friska luften, hör jag. Ja, jag ska spela golf om en liten stund. Jaha, okej. Ja. Och jag har en matkasse från Lidl till dig som jag tänkte leverera utanför din dörr. Det finns väl ingen hemma där? Nej, men man kan ställa den utanför och så snor jag glassen själv och så äter jag och Henrik i bilen upp glassen, för annars kommer glassen att rinna. Börje. Ja, hallå. Ja. Wikegård här igen. Störde jag dig i baksvängen nu eller? Ja. Hör du, vi hann inte på han var så snabb han med stavarna som drog in där, men jag träffade en av dina nya grannar. Ja. Så han tar in den påsen åt dig. Vad var det du hette nu? Hagren. Ja. Anders Hagren heter jag. Ja, det är glass också, så jag lägger det i min frys. Jag äter upp halva. Ja, det står Anders Hagren på dörren. Du vet, okej. Okay. Ja. Bra. Det ordnar sig fint, vet du. Tack så mycket. Det är för att det är så snäll och vacker, vet du. Och stark. Och allt. Nej. Vi ökar på avgiften istället. Den höjer vi med en hundring nu. Jag tar en hundring. Exakt. Och Hagren tar också en hundring, så att det går back på det. Slå inte bort någon bollar nu, för det blir dyrt. Bra. Hej då. Ja, vad snällt. Tusen tack. Bra då. Men välkommen ner på gymmet sen när du har tröttnat på stavgången då. Nu har vi tre kvar, sen är det dags för en thai-check, tycker jag någonstans. De har ju fått mail och sådär om det här. De har ju fått information om att de ska få det här, men det är inte alla de här rackarna som kollar sin mail, tror jag heller. Inte nog med att börja, han var tacksam för den här påsen med grejer. Men sänker du medlemsavgiften också, eller? Ja, vad kan vi vara? Kan vi vara en 15 man som kör runt och vi kör ut ungefär 100 kassar? Vi tog de 100 äldsta. Så att här är mer en gest, tycker jag. Och vi har ju svängt om. Jag tror att det är viktigt att sköta sig. Det är viktigt att man har en social isolering och distansering och hygien och allt sånt här också. Men jag tror också samtidigt att träning stärker immunförsvaret en del. Så att en bra kombo, det är därför som vi kör träning utomhus då för äldre med ett rejält avstånd och så vidare, så att i de här svåra tiderna. Ah, golfen! Börje Eriksson. Ja. Får man... Utanför. Ja, granne som tog in den. Okay. Får man sänkt medlemsavgift också, eller? Ja,
Nej. Tog hela armen. Här ska det bo 5000 Sigtunabor. Här bygger vi paddelhallen bakom. Klart om ett år. Okej, det ligger där bakom. Ja, och sen har vi nog nya gömmert. Det ligger där. Det är vårt nya gym där. Den där byggnaden? Ja, del av den. De första två facken, 2,5 facken kan man säga. Okej. Så öppnar vi den rackarna. Så det blir spännande. Kasse nummer 6. Kasse nummer 6. Levereras till Stora Brännbovägen 42 och ställer vi den där. En aggressiv Britta. Hej Britta. Hej. Nej men hallå, hej. Kasper, det är bra. Ja. Ja, men det tycker jag. Bra från Lidl, bra från oss, bra för er, bra för alla. Det finns tårta och glass in där, så in med dem i kylen eller frysen snabbt, för det var en stund. Glad påsk. Hej då. Kasper, han är var som Per Ledin, kändes det som lite grann. Bara körde. Så om Kasper var Per Ledin, vem skulle vi kunna säga Börje då, din Jycke? Han är rolig som fan, Börje, och energisk. Inte så tuff, men han är energisk. Han måste vara som Nils Lundqvist uppe i Luleå och sånt där. Han tycker jag är jätterolig när man intervjuar. Han är väldigt energisk och rolig och skrattar och pratar härligt. Ja, pratar liksom. Ja, någonting sånt ska jag typa på. Och snabb. Börje liksom, du vet, franska bulldoggar har ju liksom, de har ju benen i ytterkanterna så de är ju riktigt, riktigt rörelse. De kan väl vara lite tjuriga också, och det har man ju Nils visat att man kan vara. Absolut. Men jag kan rekommendera, först hade jag en golden retriever, när jag växte upp hade vi hundar också då, men som jag själv har haft en golden retriever som är väldigt fin, härlig hund, men ja, som kanske inte är så personlighetsstark alla gånger, men de här franska bulldoggarna är ju som clowner. De snarkar och de snackar och de är med och de är sociala och det är... Jag är glad att vi köpte en fransk bulldog och dessutom döpte den efter Börje Salming då, såklart, som är var det viktigaste av allt. Jo, han är ju döpt efter Börje Salming, det är ingenting att snacka om. Jag la ut det på Instagram och Börje sa att vilken fin gosse, kommentera Börje på min Instagram. Det var ju bra ju. Ja, det var jag ju stolt. Jag har ju i köket har jag en enda tavla i köket. Det är fotot från 1976 när han får standing ovation. Mm. Det har jag i center i min lägenhet, Börje Salming. Ingen fin tavla med något motiv utan Börje Salming. Ska inte du köra det? Nej, men då kör jag dem. En påse kvar. Redan börjar fundera på den här asiatiska lunchen. Vad är det stället som gäller då? Prick, en rätt nyöppnad i Sigtuna, väldigt populärt. Försöker ju vara lokalt starkare. Jag tror att det är viktigt att man, om man har råd såklart, går ut och försöker äta och handla och göra saker i stan så mycket som det går. Och stöttar dem, inte bara när det är corona utan överhuvudtaget generellt sett, tror jag. Hur gammal har du hunnit blivit då, Niklas? 56. 56? Ja, född 1963. Och började som hockeytränare när jag var 20. Det är väldigt tidigt då. Ja, det var inte alls meningen. Det var ju för att knät krokna ihop där och så blev det tidigt. Sen slutade jag som hockeytränare 2005. Det är alltså 15 år sedan. Så jag var hockeytränare i 21-22 säsongen och sånt där. Då tog jag ett break och tänkte att jag är väl hockeytränare igen om några år. Mm. Kanske ett år, två år max. Men jag tyckte att det här med tv var intressant och sen massa med saker på sidan om också som var intressant. För när man är hockeytränare generellt sett och börjar så tidigt som jag gjorde, så då hamnar man i en värld och så vet man egentligen väldigt lite om världen runt omkring. 13, 15, 17, 14 skulle jag ha till. 16, det är huset bakom här. Så att, nej men det var en fantastisk tid. Jag kan väl säga att man har varit i någon typ av hockeyns tjänst sen man var, ja jag började spela hockey när man var 6-7 liksom. Ja, exakt, i hela livet. Ja, så har det blivit. Där kör vi inte in, vi känns ställda oss här.
Så det, ja, vad har du för uppfattning om mig förresten? Vad tycker du om mig? Ja, vad tycker jag om dig? Mm. Känns ju som att det som är svårt att undgå är att du är en väldigt rak person. Och att du älskar ishockey. Jag talade med min sambo så tycker hon precis tvärtom. Vad fan? Kan du inte säga vad du tycker då? Så det är lite skillnad att kunna vara rak när man sitter och pratar om någonting på utsidan. Du vet, jobbet och sådana saker. Men när du kommer på insidan, alltså nära vänner och allt sånt där, då är det lite annorlunda. Ja men hallå Nils Erik, det var Niklas Wikegård här. Hör du, jag hör att du är ute i friska luften. Jo, precis. Vepningen, det är alltså en sån här liten sjö där de har regnbågsforell som man kan fiska ute med flugan. Jaha. Och det är riktigt spännande, jag har varit där i 30-40 år. Jaha. Fiskat i väldigt, men det blåser som 17 just nu, så att det är skönt, det är frisk luft i alla fall. Och du vet, i dessa coronatider, det är så tragiskt, jag har ju noterat mig på då hos dig och tecknat så var det med, men jag kan ju inte gå dit eftersom du vet, i coronatid och 81 år gammal så får man vara försiktig. Precis. Men så du är inte hemma nu alltså? Jag sitter ute på, det är väldigt dålig mottagning, men jag kan ju ringa åt dig lite senare om du vill. Nej men jag har en, så här är det Nils-Erik, att jag har en fullproppad matkasse med massa goda grejer från Lidl till dig. Ska vi ringa på oss Lars istället och lämna in den här till dig där kanske? Då lämnar jag lämnar in kassen här då, så de kommer sno glassen av dig direkt där, det är jag helt övertygad om, men det får de ju göra. Ja, det är jättesnällt. Ha det bra då där uppe. Hej då! Jag skulle fiska. Men den där kassen är från Wii till han, men det finns glass och tårta som behöver komma in i frysen. Ja. Så damma in den där och sen så tycker jag då måste ni käka upp glassen bara för att ni tog hand om den, eller hur? Ja, det tycker jag. Men det tycker jag absolut, det är självklart. Ja, nej, men hej, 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 tjenare. Ja, men då får jag tacka så mycket för Nisse Svängnar. Tack så mycket, bra. Ha det bra. Hej då. 8 av 8 kassar levererade. Jätteroligt tycker jag. Och att de blir så glada och tycker, alltså de känner väl uppskattning när man gör någonting. Vi är bara en litet gym här i stan, men som sagt, vad vi börjar med är att ingen kan göra allt, men alla kan göra lite grann i alla fall. Och det här är inte en engångsgrej för oss, för vi fortsätter göra saker hela tiden. Vi har ju liksom ett engagemang mot våra medlemmar nästan 24/7 egentligen. Men här var det ju Lidl som såg till att bjöd på kassen, alltså gav bort mat och allt sånt där, vilket jag tycker är väldigt, väldigt generöst. Så att roligt att göra andra lite glada kan jag tycka. Det vet du själv Henrik, det är nästan roligare att ge bort än att få. Jag tycker att ge saker och ting, det är liksom bra. Så att en god sak för dagen, klar, mot prick och en bra lunch på det. Låter väl bra. Mycket bra.